brukar säga att de som har sett den här storstadshamn med Marlon Brando ska säga, så är det här, fast inte så rått och inte så riktigt avancerat. Men i princip så var det precis likadant i Göteborgs hamn som det var i Storstadshamn med Marlon Brando och Cuba. Ringer någon och frågar efter Jan-Olof Pettersson, ja, då vet ingen människa vem det är nere. Men sen att jag vill tala med Lillevågan, ja, då vet vi att det är 1217. Här kommer några exempel på öknamn. Skyffelmördan, Rockolga, Porrbirger, 10-2, Skinnet, Pipas, Lammkotletten, Öland, Skit i handfatet, Råttjägaren, Sonny Liston, Snoddas, Nötknäppan, Piss i huvudet, Textilingenjören, Femöringen, Skäddegarnet, Jöken, Wellpapp. Produktig, Skuggan, Maffi, Puddingen, Nuff-Nuff, Spadeknick, Trampa vatten, Loffe, Snoppen, Gissa mitt jobb, Romaren, Skattelinningen, Tjuven i Bagdad, Manolito, Löbas lila, Tioringen, Pinchen, Frukostklubben, Kondomen, Allan Gråtan, Dansa med mig, Spiskatten, Kocken, Gårda, Småland, Samora, Smeole, Tjorven, Tenhausen, Arne Röjan, Korven, Bagaren, Snöret, Märket, båtarna låg ju på redden, vet du. Vi lossade ju på redden, vi till och med hade båtar på andra sidan Neset här och med vinschar och så. Så det var ju full rulle, vet du. Och en jävla massa folk. Och ju folk överallt. Jag kan ju ta ett exempel i dammen, Sandegården där vi jobbade, där låg ju hela varenda kajplats full. Och så låg det kanske 2-3 båtar utanför dem. De låg så. Lastström och du får vissa lådor. Du vet hur du ska stuva. Ja, och sen så, när du har sett hur du har satt det upp en tir, så vet du att det är ett öl. Och då beställer jag en låda, så mäter jag med fötterna hur många fot jag behöver i låda. Så säger jag att man kan be dem att de skickar en låda så vi får lite mindre gods. Bara för att det ska komma att stämma i hela vägen. Jonssonbåtarna, de var ju jäkligt jobbiga därför att de var ju fruktbåtar samtidigt hit till Göteborg, va? Och sen lastade vi kullagerlådor och sådana grejer, tunga grejer, och allting skulle in under däck kanske en 10, 15, 20 meter. Det var ett jäkla jobb, det var inget vidare.
när man kom till Jonssonbåtarna där och så blev uttagen som kaffebärare då, så kom han då fram där med ryggen och så la den här killen då säcken över ryggen. Och sen fick du springa då bort dina änden på skjult och lägga dem i olika märken. Men du fick då en, jag kom in 60-70 kilo på extra när vet du, och så benen började darra nästan innan man blev van vid det. Det var ju så va, att man fick en kallbåt i Sandegården, man var på Sandegårdsasken. Och så skulle den köra 3 timmar då va, ja visst. Man var ju piskad denna till stanna, bara för man hade 2 barn och försörja och käring och hela fan. Ja. Så kom man upp asken, det var låst. När klockan var 8. Och då fick man stå vid enarma. En gubbe fick hålla i armen. Och så fick man stå där och vaska sig. 20 grader kallt. Och så sätter de där uppe på hamnarbetskontoret och visar fotografi 1954. Hur bra vi hade det. Då hade de varit på Hotel Eggers och fotograferat badrummen där. Vi hade fan inte en dusch en gång. Du vet, hon strumplisar kunde hon ta beställning på, vet du. Ja, hon så hon kom ju på varje båt, vet du. Det var ju bara det att när båten kom in, då kom strumplisar, då visste de att... Ja, hon hade sina fasta kunder, vet du. Jajamän. Men hamnarbetare hatade hon. Men tullare gillade hon. Ja, hon var fin. Har du med strumplisar? Ja, man glömmer aldrig när hon, då vet du, den nya Skandiabåten, ja, då var ju doppelducka, ja, vet du. Nu har jag gått upp på Vingamillen då, va? Och så gå på Jungfruresan ner till Fjärran Östern då. Och det var ett jävla pådrag syd av, för han var ju chef för Ostrasjöt då va. Han stod där uppe med sin plommonstopet på bryggvingen, vet du. Och kapten Ljungberg stod och skakade ner, vet du. Och strumplisar stod där rock. Och de hivade ju ner fallrepet då, vet du. Och det var ju ljus och grejer och den var klädd, vet du, fint som fan. Den första tycker jag Mose var det hon. Jag gjorde styrman hon ur, vet du. Någon gick på bord. Det glömmer jag aldrig. Den jävla hjärnan, den låg på durken där. Och på en finsk båt här i Lundbyhamn bland annat. Fanns inga mantog och sånt uppsatta. Han höll på med strö och sånt där och plockade, så han gick baklänges och ramlade ner och slog illa. Dog ögonblickligen, kan man vara ögonblickligen, men han dog det genom att hela hjärnsubstansen och allt hoppade han ut. Det var tjock, otrevligt sånt. Luckan kommer med en jävla, precis som du tänker, en röttefälla, vet du. Och slör, det är Knut. Och han flyger på huvudet en tre meter ner igenom, va? Rätt ner i tacker. Det låg en jävla hög med tacker där nere. Tänkte, det var ingenting. Att han var väck, det var min fulla övertygelse. Vi lossade frukt den gången. Och vi körde in med, som vi kallar för gaffel, in i pallen, va? Och jag kom inte in tillräckligt med gaffeln. Ska in klassan för att kunna lätta. Så vi var ju 2 man, så jag gick in på andra sidan. Ja, just i fel sida hade jag sagt, gick jag in. Och höll emot, han skulle putta in. Så välte pallen. Så jag fick hela alltet över mig. Så jag låg under och pallen över mig. Vi har inte fått något gråtis in. Det har fått offrat en gubbe eller också för att strejka. Vi har de säkringarna som du ser uppe på de kronorna. Det var en kille som kom i kläm. Han var inte i liv, den killen. Och han skulle satsa in länge och så hängde kronlänga sig. Där uppe och så... Så fick han hela länge över sig, så han blev ju invalidrädd, ja just det. Och då hade vi bara snurror som hängde. Och då fick vi de jävla spärråkarna som vi har nu. Så allting som vi har fått där nere, en del har de varit vilda konflikter eller också har de varit olycksfall.
Det var ju Antwerpe, Pelle och Freeman och fan var det mer de hade fått rapport för. Alltså när du fick för en grov förseelse så fick du trova en vecka eller 14 dagar. Och de fick 14 dagar, den var ju kvickan va? Och då bestämde vi hela att vi skulle strejka lika länge som de fick trova. Och så började den faktiskt, den spred ju den över hela hamnen vet du. Men det var ju inte bara för detta, för det var ett missnöje över hela hamnen va? För det, alltså, det gick och jäste hela tiden så det behövde spåra en liten jävla tändsticka vet du, så brann hela hamnen. Jag anser ju att det var en helt politisk splittring som blev, för att det fick jag själv bevis för när folk ringer mig hem på kvällar och nätter och kallar mig för socialdemokrat. Det som jag inte går in i Hamnarbetarförbundet. Och här fanns ju då en gäng som vi kallar för strejkkommittén som höll på att jobba efter strejken 69. Och det visade ju sig sen efteråt att den var helt kommunistisk, och det anser jag att det var splittringen som gjorde detta. Det var en politisk splittring. Det var skitbart som de säger detta. Det var ju så att gubbarna de gick ner på expeditionen på den här fackföreningen Transport och slängde böckerna och gick ur dem. Och då fanns det ju bara som jag tyckte. Jag såg ett enda, och det var att vi skramlade ihop gubbarna igen och bildade en avdelning i Hamnarbetarförbundet. Glädjen var det mycket, men det var, vad ska jag säga, det delar en glädje än idag på en arbetsplats som vi har som denne. Det är inte många arbetsplatser som är sån gemenskap bland arbetare som vi har här nere. För vi är en sammansvetsad gäng. Det är bara synd, som en säger, det är klart, det är två olika vackra. Men ändå så kommer vi gott överens när vi jobbar. Det är styckegodsbåtar här inne. Men nu är det... Ja, det kommer någon då och då bara. Det mesta går ju i Skandiahallen. Containrar. Vi var ute och prövade allihop här som vi sitter här nu, och, men vi fastnade inte för det. Vi var rädda för både den ena och den andra. Det blir lite fabriksmässigt över det hela. Ja, det är ju något enormt va. Idag kan ju 12 man utföra samma arbete idag under 8 timmar som 60-tal gubbar utförde en hel vecka tidigare. Thank you.
vanlig lagerarbetare då. Du är ingen stuveriarbetare då. För du stuvar inte en båt, du gör ingenting så ordentligt. Utan du lastar ju bara upp i rätningar. Så det finns ingen stuveriarbetare i slutet. Något som heter grips, en slags arbetsverktyg som ser ut som den skulle kunna vara någon slags skära eller deltaga i ryska flaggan eller något i den stilen. Det är ju alltid ett praktiskt arbetsredskap som väl nu redan mest är hemma på museer, för ingen kan ju lyfta en container med en grips så att säga. Vi hade skoj, för vi hade ett jävla sketjobb. Jag skulle inte vilja ha den tillbaks på något vis. För du kan ju själv tänka dig, jag åkte från Kallebäck klockan 6 på morgonen och cyklade ner till Lusasken på Andregatan och var där 6:30 till utropet. Fanns inget arbete, fick stanna kvar. Klockan 9 fanns inget arbete, fick stanna kvar. Till klockan 12:30 fanns inget arbete, fick stanna kvar. Till 4:30 eventuellt och hosade lite övertid. Fanns inget då heller. Cykla hem till Kallebäck igen klockan 5. Och inte tjänat 5 öre utan förlora 30 öre för att jag druckit kaffe. Jag måste ju ha en macka och lite kaffe. Då kan du själv tänka dig att idag så kommer lönen. Den står på bankboken varje sista. Det är jävla skillnad. Det är ingen tid som man behöver längta tillbaks. Där man fick skicka ut mossan och skura och städa hos andra människor. För att vi överhuvudtaget skulle kunna leva. Så låg det till. Men kamratskapet var bättre än vad det är idag. Därför vi träffas ju aldrig nu. Det är ju så spritt nu, va? Så att det är skillnad. Ja, det känns tråkigt. Man har ju suttit så pass många år och kört här. Det är klart, det känns vemodigt. Men de kommer att försvinna här. Vad vi vill göra det här, det är att bygga den goda staden. Och börjar vi då längst in i Frihamnen där du ser de här tre fingrarna som går längst in mot Göta älvbron, så är ju det perfekta läget för den andra äpplehalva mitt emot city. Tittar du på hur city ser ut så är det någon slags halvt äppel. Och där kan man bygga, utan att dra på sig för mycket kommers, så kan man bygga en väldigt tät intensiv stadsbebyggelse med kontor och hotell och bostäder och kultur och vad det nu kan vara. Man får fylla igen en del av vattnet, men det ska vara tillräckligt mycket kvar för att det ska bli spännande miljö. Och någon slags blå park har vi tänkt oss att vattnet ska kunna fungera som. Då. Sen längre bort så ser du Sannegårdshamnen. Det är faktiskt en väldigt vacker bassäng, svängd krök. Va? Längst in, eller på båda sidor om Sannegårdsbassängen, så får vi då mestadels någon slags bostadsbebyggelse i olika, med olika innehåll. Med väldigt många olika sorter. Det är viktigt. Och inne vid Sannegårdshamnens inre så bygger vi något centrum som vänder sig mot den här fantastiska vattenparken i ett soligt läge. Man tar vara på det här och gör goa platser och platser för människor. Och där kommer också spårvagnen att fortsätta förbi ut mot de andra områdena västerut. Och från det här Sannegårdshamnens centrum ut emot kajen som du ser bortom det här lilla berget vid Sannegårdens mynning. Där går en esplanad där man försöker göra den här goda staden som mest intensiv och blandad. Där finns det både bostäder och arbetsplatser och kontor, affärer, restauranger, träffpunkter för folk som
kan träffas spontant eller arrangerat. Då. Det är i det området och det är i Frihamnsområdet som vi tror mest på att den här mixen, den här blandade goda staden, går att göra. Den kan du ta med. Det var er. Ja, ta den. På slisugan. Det var tjockkilar för dem. Det är så jävla bås. Jo, det var ju så att vi hade en stuveriarbetare som vi kallade för lammkotletten. Och han hade ju emaljuga kotletten, va? Så kalvade en länge över lammkotletten. Och lammkotletten kom under. Han låg ju där skadad, alla rusade till. Så det kom styrman och besättningen och hela, de trodde det var en sån där jävla brandlarm eller någonting, vet du. Ambulansmännen kom och tittade till han där och naturligtvis hade de gjort oturen, de kollade ju då i ena ögat där och råkade öppna i emaljögat. Han är dusad. Så vaknade han då. Så säger han. Nej, skrek lammkotletten, jag lever, ingen fara. Tyst, säger förman. Vi förstår ju dem bättre än dig. Ja, de är skolade. Sicka gubbar. Jag skulle kanske vilja säga om bockkranen där borta att det är ju ett sånt här exempel på en signal, ett märke som minner om den gamla tiden och som vi tycker ska vara kvar här och som vi nu kommer att kunna rädda. Det blir förmodligen ett varvsmuseum och ovanpå den här kranen så bygger man kontor, konferenslokaler, kanske någon restaurang, utsiktsplattform, man åker i moderna hissar upp och ner. Och kan skåda in ut över både det här, nytt och gammalt vad det kan vara, och ut över havet och verkligen känna vad det här har varit en gång av tradition och vad det har blivit nu i en slags mycket modern och god stad för människor att leva i. Lennart Lemvall, hamnarbetare. Gerard Malmgren, hamnarbetare. Allan Boström, före detta stuveriarbetare. 69 år gammal. Rolf Axelsson, utropare 1946 till 83. Ja, jag heter Kurt Lundberg. Jag har varit här i stuveriarbetare fortfarande. Jag har några månader kvar. Arne Johansson, före detta stuveriarbetare. Gunnar Jansson, stadsarkitekt i Göteborgs stad. Jag heter Karl-Erik Strande. Har varit här i 25 år. Kerstin Börjesson, kranförare. Erla Andersson, jag är arbetsledare i Göteborgs hamn. Jag heter Rune Stellan Karlsson, stuveriarbetare, jobbat i hamnen 25 år, innehamnen. Tackar mina arbetskamrater för att jag får ställt upp er. Hoppas att det ska gå bra för de yngre parkerna också. Tack. Gösta Börjesson, ordförande i sektion 1 här i Göteborg, transportavdelning 2. Jag heter Gunnar Johansson och har ju varit här nere i hamnen sedan 1949. Sture Oskarsson, godsräknare. Erik Wennerberg, före detta säckerbärare. Jag anser ju att det var en helt politisk splittring som blev, för att det fick jag själv bevis för när folk ringer mig hem på kvällar och nätter och kallar mig för socialdemokrat. Det som jag inte går in i Hamnarbetarförbundet. Och här fanns ju då en gäng som vi kallar för strejkkommittén som höll på att jobba efter strejken 69. Och det visade ju sig sen efteråt att den var helt kommunistisk, och det anser jag att det var splittringen som gjorde detta. Det var en politisk splittring. Det var skitprat som de säger detta. Det var ju så att gubbarna, de gick ner på expeditionen på den här fackföreningen Transport och slängde böckerna och gick ur dem. Och då fanns det bara som jag tyckte. Jag såg ett enda, och det var att vi skramlade ihop gubbarna igen och bildade en avdelning i Hamnarbetarförbundet. Glädjen var det mycket, men det var
vad ska jag säga, vi delar en glädje än idag på en arbetsplats som vi har som denne. Det är inte många arbetsplatser som är sån gemenskap bland arbetare som vi har här nere. För vi är en sammansvetsad gäng. Det är bara synd som en säger, det är klart det är två olika vackra. Men ändå så kommer vi gott överens när vi jobbar. Där styckegodsbåtar här inne. Men nu är det... Ja, det kommer någon då och då bara. Det mesta går ju i Skandiahamnen. Containrar. Och han har du i maljuga kotletten, va? Så kalvade en länge över lammkotletten. Och han... lammkotletten kom under. Han låg ju där skadad, alla rusade till. Så det kom styrman och besättningen och hela... De trodde det var sån här jävla brandlarm eller någonting, vet du? Ambulansmännen kom och tittade till han där och naturligtvis hade de ju oturen. De kollade ju då i ena ögat där och råkade öppna i maljugat. Han är du, sa de. Så vaknar han då. Så säger han. Nej, skrek lammkotletten. Jag lever. Ingen fara. Tyst, säger förman. Vi förstår ju dem bättre än dig. Har de med skolan? Sicka gubbar. Jag skulle kanske vilja säga om bockkranen där borta att det är ett sånt här exempel på en signal, ett märke som minner om den gamla tiden och som vi tycker ska vara kvar här. Och som vi nu kommer att kunna rädda. Det blir förmodligen ett varvsmuseum. Ovanpå den här kranen så bygger man kontor, konferenslokaler, kanske någon restaurang, utsiktsplattform. Man åker i moderna hissar upp och ner. Och kan skåda in ut över både det här, nytt och gammalt vad det kan vara, och ut över havet. Och verkligen känna vad det här har varit en gång av tradition. Och vad det har blivit nu i en slags mycket modern och god stad för människor att leva i. Lennart Lemvall, hamnarbetare. Gerard Malmgren, hamnarbetare. Allan Boström, före detta stuveriarbetare. 69 år gammal. Rolf Axelsson, utropare 1946 till 83. Ja, jag heter Kurt Lundberg. Jag har varit här i stuveriarbetare fortfarande. Jag har några månader kvar. Arne Johansson, före detta stuveriarbetare. Gunnar Jansson, stadsarkitekt i Göteborgs stad. Jag heter Karl-Erik Strandle. Har varit här i 25 år. Kerstin Börjesson, kranförare. Erla Andersson, jag är arbetsledare i Göteborgs hamn. Jag heter Rune Stellan Karlsson, stuveriarbetare, jobbat i hamnen 25 år, inne hamnen. Tackar mina arbetskamrater för att jag får ställa upp er. Hoppas att det ska gå bra för de yngre parkerna också. Tack. Gösta Börjesson, ordförande i sektion 1 här i Göteborg. Transportavdelning 2. Jag heter Gunnar Johansson och har ju varit här nere i hamnen sedan 1949. Sture Oskarsson, godsräknare. Erik Wennerberg, före detta säckerbärare. Mm. Öland, skit i handfatet, råttjägaren, Sonne Liston, Snoddas, nötknäppan, piss i huvudet, textilingenjören, femöringen, skäddegarnet, göken och elpapp.
Produktig, Skuggan, Maffi, Puddingen, Nuff-Nuff, Fader Knick, Trampa Vatten, Loffe, Snoppen, Gissa Mitt Jobb, Domaren, Skattelinningen, Tjuven i Bagdad, Manolito, Löbas Lila, Tioringen, Pinchen, Frukostklubben, Kondomen, Allan Gråtan, Dansa med mig, Spiskatten, Kocken, Gårda, Småland, Samora, Smeole, Tjorven, Tenhausen, Arne Röjan, Korven, Bagaren, Snöret, Märket, båtarna låg ju på redden, vet du. Vi lossade ju på redden, vi till och med hade båtar på andra sidan Neset här och med vinschar och så. Så det var ju fullt rulle, vet du. Och en jävla massa folk. Och ju folk överallt. Kan vi ta ett exempel i dammen, Sannegården där vi jobbade, där låg ju hela varenda kajplats full. Och så låg det kanske 2-3 båtar utanför dem. De låg så. Lastströmmar, du får vissa lådor. Du vet hur du ska stuva. Ja, och sen så, när du har sett hur du har satt det upp en tir, så vet du att det är ett öl. Och då beställer jag en låda, så mäter jag med fötterna hur många fot jag behöver i låda. Så jag tänker, om man kan be dem att de skickar en låda så vi får lite mindre gods. Bara för att det ska komma att stämma i hela vägen. Nattelinningen, Tjuven i Bagdad, Manolito, Löbas Lila, Tioringen, Pinchen, Frukostklubben, Kondomen, Allan Gråtan, Dansa med mig, Spiskatten, Kocken, Gårda, Småland, Samora, Smeole, Tjorven, Tenhausen, Arne Röjan, Korven, Bagaren, Snöret, Märket, båtarna låg ju på redden, vet du. Vi lossade ju på redden, vi till och med hade båtar på andra sidan Neset här och med vinschar och så. Så det var ju fullt rulle, vet du. Och en jävla massa folk. Och ju folk överallt. Kan vi ta ett exempel i dammen, Sannegården där vi jobbade, där låg ju hela varenda kajplats full. Och så låg det kanske 2-3 båtar utanför dem. De låg så. Thank you.
ner ett lastrum och du får vissa loder. Du vet hur du ska stuva. Ja, och sen när du har sett hur du har satt det upp en tir, så vet du att det är ett öl. Och då beställer jag en loda, så mäter jag med fötterna hur många fot jag behöver i loda. Så jag tänker om man kan be dem att de skickar en loda så vi får lite mindre gods. Bara för att det ska komma att stämma i hela vägen. Vet du, båtarna låg ju på redden, vet du. Vi lossade ju på redden, vi till och med hade båtar på andra sidan Neset här och med vinschar och så. Så det var ju fullt rulle, vet du. Och en jävla massa folk. Och ju folk överallt. Jag kan ju ta ett exempel i dammen, Sannegården där vi jobbade, där låg ju hela varenda kajplats full. Och så låg det kanske 2-3 båtar utanför dem. De låg så. Lastrum och du får vissa loder. Du vet hur du ska stuva. Ja, och sen när du har sett hur du har satt det upp en tir, så vet du att det är ett öl. Och då beställer jag en loda, så mäter jag med fötterna hur många fot jag behöver i loda. Så jag tänker om man kan be dem att de skickar en loda så vi får lite mindre gods. Bara för att det ska komma att stämma i hela vägen. Jonssonbåtarna, de var ju jäkligt jobbiga därför att de var ju fruktbåtar samtidigt hit till Göteborg, va? Och sen lastade vi kullagerlådor och sådana grejer, tunga grejer, och allting skulle in under däck kanske en 10, 15, 20 meter. Det var ett jäkla jobb, det var inget vidare. När man kom till Jonssonbåtarna där och så blev uttagen som kaffebärare då, så kom han då fram där med ryggen och så la den här killen då säcken över ryggen. Och sen fick du springa då bort dina änden på skjult och lägga dem i olika märken. Men du fick då en 60-70 kilo på axeln, jag vet inte vad, så bina började. Vi var ute och prövade allihop här som vi sitter här nu. Men vi fastnade inte för det. Vi var rädda för både den ena och den andra. Det blir lite fabriksmässigt över det hela. Ja, det är ju något enormt. Va? Idag kan ju 12 man utföra samma arbete idag under 8 timmar som 60-talet gubbar utförde en hel vecka tidigare. Stuvar inte en båt, du gör ingenting så ordentligt. Utan du lastar ju bara på uppe rätningar. Så det finns ingen stuveri här. Det är slutet.
Något som heter grips, en slags arbetsverktyg som ser ut som den skulle kunna vara någon slags skära eller deltaga i ryska flaggan eller något i den stilen. Det är ju alltså ett praktiskt arbetsredskap som väl nu redan mest är hemma på museer, för ingen kan ju lyfta en container med en grips, så att säga. Vi hade skoj, för vi hade ett jävla sketjobb. Jag skulle inte vilja ha den tillbaks på något vis. För du kan ju själv tänka dig, jag åkte från Kallebäck klockan 6 på morgonen och cyklade ner till Lusasken på Andregatan och var där